så här ser det ut. Jag har bara packat upp en bråkdel av mina mängder grejer jag alltid har med mig. Det går att välja olika. Det här är bra. Exponerad vatten och gå och koka te. Sen har jag sån här, ja, friluftsmat tänkte jag. Grejer. Det är inget märkvärdigt när det är jag. Sovplats. Suveränt. Sovsäck. Kanske inte ens behöver sovsäck. Men jag tog med den. Jag har ett liggunderlag också. Bara för att. Innan jag ångrar mig och kommer på något annat. Galet. Jag hoppas att mikrofonen hörs nu. Och att det inte blåser för mycket. Passa på att gå förbi här då. Här kommer man då. Här borta körde jag in. Ja. Man ändrar här sen jag var här. Hemma sist så att säga. Camping. Men här var det då. Och här finns det då reception. Och det hela. Och här får man nycklar och det man vill hyra. Och här är lite grejer. Här inne har vi då mat. Jag ser hur det ser ut. Så här ser det ut här inne. Och här har vi gästbok. Lite snabb sväng över det hela. Så. Vi går förbi stugan på utsidan här. Det är ännu mera stugor här borta då. Ska vända på mig här. Det blåser en hel del så det blir väl lite. Kanske blåser. Det här som vi ser då naturligtvis, det är Gäddede camping. Ja. Det är väl faktiskt måste jag säga att det känns lite så här, ja, bra helt klart när de har fixat och donat. Det är ett tag sedan jag var hem som sagt. Här har vi pilgrimshotellet. Vi kan gå förbi där sen. Det är också lite så här. Tillsnyggat tror jag. Hoppas säga. Och ny asfalt håller de på. Det var hela vägen när jag körde hit så var det borttaget eller ny asfalt. Här står väl både nya och gamla hus kvar. Det börjar väl bli lite så här en turistställe det här. Oj då, jag fastnar här. Avtaget till björkvattnet här. Här har vi varit förut känns det som. Många gånger.
Och här har vi för detta Hedströms. Jag vet inte vad det hette nu. Det är som länge sedan jag var hit. Så. Lanthandel. Ja, det var det i och för sig då också. Men då kallar vi det Hedströms. Prylar och grejer. Aha. Då kan vi se att vi har fått kraftverk här inne också. Där ser man. Pizzeria har vi. Eller ja, vi, byn har det. Jajamän. Pizzeria Gäddeden. Här är alltså då pizzerian. Det var ett tag sedan jag var här faktiskt. Ska inte gå in här nu, men det är nog gångbar. Pizza alla carte, ja det är vanliga som man får. Och vi vandrar vidare. Nu ska jag gå upp till kyrkan. Här ska det också bli, asfalt. Motorloppen, ja där ser man. Jag var liten, då var det ett snickeri här. Nej, men det blåser ganska häftigt faktiskt. Här har vi våra gravar.
Ja, hej, vad trevligt. Ska ni flytta in här nu? Nej, aldrig. Men snälla söta, vad menar du med det? Ska ni inte rusta upp det här och bo här? Nej. Där får stå där. Och sen börjar vi. Ja, jag Jag går in i det här rummet. Jag är på gamla Järnofärg. Jag har ingen sentimentala minne av det här. Vilket liv hörni, släng den inte ska sig. Det är flera rum. Ja, men vi tar väl en sista titt här då. På att det är väldigt lite grejer här. Åh herre jösses. Ja, det är ingenting mot för hur det såg ut när jag kom hit. Nej, jag förstår det. Här står det faktiskt... Vi ska se vilka som jobbar här då. Lenita jobbar här, Lars jobbar här, Örjan jobbar här. Jaha, vad kul att de jobbar här. Vi tar och går upp en sväng. Övervåning. Sist jag var här, då bodde jag i det där rummet här inne. Som nu har... Great lot of stuff. Alltså det här är ju... Det här är ju helt fantastiskt vad grejer. Wow. Jag tror jag hyr ett förråd och dumpar i. Nej, men det ska jag inte säga. Toalett. Och dusch. Very nice. Kök. I alla fall var det frukost. Och så har vi sovkammare, ja det kan vi väl säga. Sovrum i alla fall. Vi går ner. Och så går vi in i det här tomma här. Ja, här kommer jag inte ihåg hur det var faktiskt, men hur som vilket då så en AMD S6 40 386. Mm. Woho! Det är fan vilka grejer. Den här kan du få. Kan jag få någonting? Vad är det för någonting då? I'll never save stuff. Hur går det då? Ja, vi har inte kommit så långt. Det är en lödmaskin här inne. Ja. Det är samma sak med de här låsta förråderna också. Det är kvar allting på vindan där då. Va? Alltså här uppe. Ja, åh herre jösses. Har du inga hustomter som... Ja det gjorde jag. Det var ju öppet. Oh crap. Ja, här var det då en gång i tiden ett lödrum. Väldigt fint lödrum, men... Jag kan inte säga att det är det nu direkt. Men vi har spår av kretskort i alla fall. Se här. Här har vi. Oh fuck. Ja, hur som vilket. Det här är kasta prylar bara faktiskt. Ja, så. Den där är ju... Den där säljer vi av, även om jag skulle vilja ha kvar den där. Men du köper den här då?
Ja, det är också vadda. Det är fast, fast det är någon slags vadda det här. Eller vad är det här? Ja, det är alltså fast. Det är morsan som har gjort det, tror jag. Nej, nu förstår jag mig, men den var söt. Jo. Emi. Ja. Den här var ju söt, men den är lite stor för mig, va? Lite. Jag tror inte att det blir något sånt. Nej, så min idé är att vi tar det vi behöver och så lämnar vi allting annat. Därför att om vi lägger allt vi inte ska ha i en hög, då blir det jättejobbigt för dem sen att titta. Jag kallar det ju alltid hetögon hela tiden. Jag liksom där. Ja, men det är ju, ja, jag vet, det är kvarnbärsvattnet, men de ska gå och titta på hotellet, sa de. Men även om det är bra så är det jättekonstigt att de inte svarar telefon eller på mail eller någonting. Jag fattar inte. Ja, det tror jag väl. Jag har varit här på länge. Jag väckte tuppen idag. Och vem väckte mig? Ja, solen väckte mig. Oj, det är alltså kristallblå himmel och gnistrande sol. Elände. Den har bara varit bra. Så här fint ser det ut idag. Här. Jag kan se här. Jag vet, teknik och så här. Jag tittar på Nigella. Nigella Lawson. Hon har matprogram.
Så, jag slänger på mig mikrofonen. Ja, nu svänger jag här. Nu är vi uppe på det som en gång i tiden var pensionärsboende. Som inte är det idag, utan det är... Jag kan tänka mig att det har varit i cisterner för fjärrvärmen. Här till höger, som vi inte ser. Här bodde jag. Se om vi kan få lite bilder kanske. Här är då vårt gamla hus som idag är svart och gården har blivit helt förstörd, igenvuxen. Uthuset är kvar som förut i alla fall, men det håller på att falla ihop så att... Tråkigt att se det här. Huset kanske är bra när det är ombyggt, det är mycket möjligt, men jag vet inte. Här är OK. Och så har vi Ica. Jag kan svänga upp här. Undrar om vi ska tanka här, eller om vi ska tanka i Strömsund. Bilen säger att vi kan köra 55 mil. Och så har vi lite hybrid, så då kanske vi kan köra lite till. Jag vet inte faktiskt. Här är skolvägen. Här var ju, man gick upp till skolan. Ja, gick ju aldrig den här vägen nästan. Ut. Utan man gick ju en kort väg genom skogen här bort. Ja, längre fram. Här tar vi loss kameran. Oj, jag vet inte hur bra jag gjorde det. Det där var Polare Mårtens för detta hus. Här tycker de inte man ska köra. Här är då Centralskolan. Som det var då. Sen har de ju byggt om naturligtvis. Flyktingloppet ser där. Jag vet inte, men det är väl badhus kanske fortfarande. Vi passerar lite hastigt och lustigt här.
är som sagt OK. Och här har vi ICA. Och så har vi, ja, vet du, de har några fler butiker faktiskt. Det är ICA de har och så. Och så ICA. Ja, så är det. ICA nära heter det här. Jag vet inte, de har ändå kanske namn. ICA nära idag i alla fall. Och lite nya bostäder här nere. Och så bron. Det är svets och mek. Är det här? En liten avstickare in här. Och så rullar vi ut. Och så åker vi. Asfalt i alla fall. Jättefint. Nu har du fått det.
i sommar som det verkar. Jag vet inte hur länge de har hållit på, men lite överallt det är asfalterat. Jag ska åka en bit till och filma här. Sågen, och här sågas det fortfarande ved. Verkar. Verkar ju finnas ett annat träd här.